Hej välkommen tillbaka. Det här är uppdelning i faktorer. Hittar du i sidan 51 i fem, och 50, eh, till 53. Eh, pratar vi om faktorerna nu, kom du ihåg att när du hör faktor, det handlar hela tiden om multiplikation. Så vi pratar om multiplikation här. Så till exempel jag har 12, jag kan faktorisera den som 4 multiplicerar med 3. Eller 6 multiplicerar med 2. Eller 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 3. Eller 12 multiplicerar med 1. De är vad vi kallar som faktorer. Så vi kan dela upp en produkt till olika faktorer, eller många faktorer. Okej. Okay? Ja, till exempel jag har x upphöjt till 2, det är ju x multiplicerat med x. Jag har bara x, det är samma sak som 1 multiplicerat med x. Så om jag har 5xi, det är samma sak som 5 multiplicerat med x multiplicerat med i. Så jag hoppas att du har fattat Okej. Okay. Varför är det viktigt att du lär dig faktorisering? Därför att vi kan faktorisera ett uttryck om de har gemensam faktor. Så till exempel nu, vi ska ta ett, ähm, ett exempel här. Jag har 12R plus 18N. Om vi skulle titta här, 12 Jag har ju 6 multiplicerat med 2. Här är det ju 6 multiplicerat med 3. Så ser du att jag har 6 som är gemensam faktor. Okay? Så Jag har gemensam faktor där som är 6. Och vad du ska göra är att den sexan som är gemensam faktor går utanför parentes. Den parentes kommer till. Okej. Okay? Och den som är kvar skriver du inom parentesen. Den som är kvar är ju 2 och R. Så vi har två R. Och sen 3 och n Vi har ju plus emellan så vi har plus 3, 1. Okej, okay, jag gör det så sakta, så sakta. Okay, vi tittar här igen, det nästa. Vi har ju 3 multiplicerat med x. Och det här är ju 3 multiplicerat med 2. Så har vi 3 som är gemensam faktor. Vi ska ha parentes och den som gemensam faktor är utanför parentes. Och den som är eh, den som är kvar skriver vi inne i parentesen. Alltså det är bara X kvar här. Sen är har plus emellan och sen det är det två som är kvar också. Okay. Nästa. Då har du faktoriserat det redan. Eh, faktorisering och multiplikation, de är motsatta till varandra här, om jag skulle multiplicera den här så får jag 12R. Om jag skulle multiplicera den så får jag 18N. Samma här också så får jag den här produkten 3x plus 6. Det är den som ni ska tänka, ni kan multiplicera in också. Så det blir det, eh, blir det eh, produkten. Om ni får produkten, då har ni faktoriserat rätt. Okay, så so har vi x upphöjt till 2 minus 7x så vet vi att det här x upphöjt till 2 är x gånger x och 7x är 7 multiplicerat med x. Och då har vi här nu då eh, gemensam faktor är ju x som du ser där så den går utanför parentesen så och den som är kvar är ju x. Vi har Minus emellan eller subtraherar emellan. Subtraktion emellan menar jag. Så blir det x minus 7. Eller x subtraherar med 7. Om man är petig mattelärare. Okej. Okay? Och 10i. Så har vi Vi kan skriva 10i där så har vi 5 multiplicerat med 2 multiplicerat med i. Det är ju 10i. Den här 5 kan vi skriva 5 multiplicerat med ett. Det är ju fem. Och då vet vi att vi har 5 som är gemensam faktor så går den utanför parentes. Den som är kvar är ju bara två i som du ser här, det är bara två i kvar och sen addition emellan och sen har vi ett där som är kvar. Mm. Den här är ny så kanske det är lite svårare att smälta. Men ska vi, vi ska fortsätta ännu mer. Så har vi 15i minus 3. Så vi har ju 3i ändå, 3 stycken där. Så har vi 5 multiplicerar med 3 multiplicerar med i, det är ju 15i. Och här, vi har ju 3 och 1. 3 gånger 1 är ju 3. Så har vi. Som ni ser att vi har 3 som är gemensam faktor. Och det går att går utanför parentesen. Sen den som är kvar som du ser, vi har 5 och i. Det här är ju 5 i. Kom ihåg att det här är multiplikation, inte addition. Och sen vi har ett kvar och sen vi har subtraktion emellan. Så vi har ett där. Mm. Ja. Nu ska vi titta på det nästa här. Vad har vi? 5x minus 10x upphöjt till 2 så vet vi den att det är 5 multiplicerat med eh, vi kan göra det att det blir tre stycken med 1 och sen x. Eh, jätteviktigt att ni förstår det. Att man kan göra det tre stycken, det samma sak här också. Det, det här är ännu mer 5 multiplicerat med 2 multiplicerat med x Multiplicerar med x. Som ni ser här nu, jag har 5 och x som är gemensam faktor. Alltså 5 x där också. Jag har den. Så den ska gå utanför parentes. Och den som är kvar skriver vi in i parentes. Så vi har bara ett som är kvar här. Subtraherar med, det är 2 och x. 2x. Det kan hända att ni har tre termer också som den här. Vi har 4x plus 8 plus 10y. Så om 4x så vi har 2 multiplicerat med 2x. Där. Och 8 är ju 2 multiplicerat med 4. Och 10 är ju 5 multiplicerat med 2 multiplicerat med y. Där är så ser vi att vi har två som gemensam faktor. Det är jätteviktigt att se det också. Se det, inte också. Se det. Och då tar vi tvåan utanför parentesen. Och den som är kvar i de första termen är 2x. Därmed med. Vi har fyra i andra termen. Och sen vi har fem i den tredje term termen. Och du kan göra bara den här om de har gemensam faktor. Om de har ingen gemensam faktor till exempel 2x plus 3 i Ser du att de har ingen gemensam faktor. Därför har du har ju här 2 multiplicerat med x multiplicerat med 1 om du vill. Också, och här är det ju 3 multiplicerat med 1 multiplicerat med i. De har faktiskt gemensam faktor som är 1. Men 1 har ingen betydelse när man faktoriserar. Så det, om du skriver 1 multiplicerat med 2x därmed 3 i Det är exakt samma som 2x plus 3 Så Om de har ingen gemensam faktor, faktor förutom 1, då behöver du inte göra någonting. Okay. Ja, som sagt det var ny, så kanske det är inte är så lätt. Men hoppas att du är redo att gå till sidan 51 till 53 och göra uppgifterna 12.08 till 12.17. Och vi ses till nästa genomgång. Här det så bra!